är Sven Åkare. Hej, hej. Då går mot lidern. Okej, okay. Ska vi öppna? Syns det? Ja. Vi går ut i köket ifall vi inte är. Jävla! Jesus! Kom, Paris. Får vi lägga upp dig på YouTube? Ja. Jävla farm wheel. Man kan inte ens festa normalt utan att man måste in och göra någonting. Nej för fan. Inte den här, inte laddan. Jag tycker det är dåligt hur man ska köra här. Rosa för sig. Man behöver inte bara ha det. Så då fick vi betala naturligtvis när det var som kallar. Såklart. Ja. Men annars fick vi ha runt mellan 1000 lapp och typ 1,5. Han är bra på de här. Till att lufta. Cheers! Det är därför du dricker grog istället. Ja, det tycker Elin, sluta hoppa över mig. Ge mig bra vibrationer. Varje gång du tar min hand i din. I want my lasagna. Det låter som du. Det är ju det säkert. Det är det jag har på Simon. Jo! Tjena, vi är från Uppsala hem. Hejsan. Vi har fått klagomål från grannarna. Oj. Så att vi måste komma in och... Ja, absolut. Hörni, sänk musiken. Alltså, hur länge har ni stått här? Roligt. Hej. Det är ingen som märker oss. In på David bara. Fan vad rädd jag blev. Synd att vi stod här. Vi hade tänkt att ställa oss och titta in genom fönstret. Öppna så går vi bara in. Nu går vi away. Fått meddelande från störningsjouren. Ja, det ser skitbra ut när störningsjouren har öl i fickan. Hej! Hur är det med David då? Jag smakar en liten drink och det smakar vidrigt. Okej. Du har inget emot att hamna på YouTube. Hej, vänta, det är du. Från Uppsala hem. Ja, ofta. Vad är det för hoppar ni? Nej, tre. Jo, teoretiskt sett är det två. Nej. Jo, teoretiskt sett är det två. Nej. Men egentligen så är det fem. Nej. Bara för där är handen. Nej. Och då är det två. Först de här tre. Och då är det fem. Det är sex för en hand också.
Wow! Det är väl textikt lökrör, eller vad det heter. Rickard kan ta mer än sådär. Du vill lukka snopp på den här. Här! Du tror det! This is the real shit! Det där är den riktiga bajsen. Men är det pilar? Det är äckligt. Fy fan vad äckligt, Rickard. Jag får smaka. Det går bara att shotta. Om du tar en redig mun. Bara om du tar en redig mun. Ta en ordentlig mun. Tycker du att man vet vad man vet? Va? Det var ju som att dricka Beethoven. Beethoven? Ja. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Ja, tack så mycket och grattis. YouTube. What happens on YouTube stays on YouTube. Yeah, let's-